webbshow avsnitt 4. Idag ska vi klippa ditt hår. Ja, det ska vi. Yes, vi ska också. Jag ska få en makeover. Yes. Jag är rädd. Jag ska säga, tänkte locka det så här Hollywood svall. Det är ganska svårt att locka med plattång, men övar man och kollar på såna här klipp så lär man sig till slut. Mm. Så då ska du alltså lära tittarna hur man gör det här. Yes, och dig. Ja, tänkte jag. Gud vad kul. Gud vad bra. Ska vi köra en sån här ska vi köra en förebild? Vi kör en förebild. Nu kommer saxräddaren. Jag är jätterädd. Okej, Charlotte, du är ju väldigt, väldigt ljust hår. Det är typ vitt. Okay. Och först när man bleker ett hår, och vi säger att utgångsläget är svart, så blir det först svart, sen blir det rött, sen blir det orange, sen blir det gult, sen blir det vitt och sen går det av. Oj. Så ditt hår är ju väldigt skört. Det är väldigt fint, för det är jättefin färg, men det är väldigt skört. Och här har det gått av lite grann, så det går lite som ett hjärta. Det kommer ni se också i den här förebilden. Att det går liksom upp här som... Det jag skulle behöva ta, det är ju typ dit. Men får jag verkligen ta den här biten? Ja, gör det. Är du säker? Om du behöver ta det, så ta det. Annars, ja men det växer ju. Ja. Annars växer det ju inte. Klipper man sig inte så går håret av, då växer de här kluna topparna. Mm. Så då blir håret kortare. Så det bästa är ju att klippa sig då och då, för då får man ju ett friskt hår som inte kryper uppåt, om man säger. Är du nervös? Ja. Jag klipper lite i taget. Så får du... Men du är ju frisör. Ja. Ja. Jag är frisör, men jag blev ju allergisk mot blekning när jag tog studenten. Så därför är jag väldigt försiktig när jag ska göra färgbehandlingar och sånt. För jag vet aldrig hur jag reagerar på huden och i andningen. Okay. Det är för jävligt alltså. Gud vad jobbigt. Ja. Men hår är någonting som du gillar. Det är jättekul med hår. Så jag älskar allt hår. Det är jättekul med hår. Så jag älskar allt hår. Det är jättekul med hår. Så jag älskar allt hår. Nej, jag hatar allt hår förutom huvudhåret. Är det sant? Ja, det är det som är så himla kul. Men hur länge har du färgat ditt, eller blekt ditt hår, Charlotte? Ja, jag hade ju... Jätte ljusblont när jag var liten. Mini liksom. Sen blev det mörkt. Liksom typ rågblont så här. Och då färgade det svart. Oj! När jag var 14 eller 15. Det kan väl visa någon bild på. Sen när jag skulle ta studenten, när jag gick ut trean på gymnasiet, så bestämde jag mig för att färga det blont. Jag ville ju egentligen ha vitt, så jag ville gå från svart till vitt. Yes, det är det svåraste. Ja, så att, ja, det var ju jättelångt. Det var ju längre, mycket längre än vad det är nu liksom. Ja. Innan. Och sen så blekte jag det och sen så allt försvann liksom. Ja. Eller inte allt, men det blev väldigt kort och det blev orange. Ja. Sen har jag ju haft rosa och grönt och blått. Och... Men att de färgerna går ur ditt hår i och med att du är så vit, att de försvinner, det är... Ja, alltså det ska ju försvinna efter några dagar, men mina brukar hålla i sig en och en halv, två månader. Ja, liksom. Det är så alltså. Ja, det är så slitet, det liksom suger i. Ja, nej men så att jag har hållit på med det så pass länge, och nu, det senaste året så har jag bara använt färg och inte blekning. Och därför så är halva mitt hår... typ gult och halva är vitt. Men du vet, det är ju populärt med den här ombren nu, vet du. Det är så tråkigt, för jag gillar verkligen färg. Jag vill ha typ rosa eller blått eller någonting. Man blir så himla glad. Det är därför jag har mitt lila röda. För det är så tråkigt att bara ha typ så här brunt eller svart, tycker jag, på mig själv. Min absoluta favorit är rosa. Mm. Fast just den färgen sliter jävligt mycket på året. Det gör den. Ja. Jag kan tänka mig det. Jag kommer på att man kan ha ögonskugga, vad tror du om det? I håret? Ja, för vi säljer på jobbet sådana här color bug heter de. Det är typ hårögonskugga. Det funkar alltså? Yes. Alltså nu har jag gjort så här, att jag har tagit en bra bit på din längd. Mm. Det är fortfarande lite
den skillnaden typ. Ja. I mitten. Men tar jag bort det, då kommer du känna att ditt hår blir så kort. Så det är bättre att det får, nu är det ju alltså nästan till helt frisk. Ja. Friska toppar. Så det är bättre att vi tar den biten kanske om två, eller en eller två månader. Så att du får vänja dig lite grann. Då hinner ja. Håret komma ner en bit också. Så ska vi gå och styla det då? Ja! Nu är det dags för lite styling. Och jag använder mig av en gama. Ska vi ha lite snygga lockar? Mm-hmm. Jag tänker mig lite så här, lite våg, inte för så här krulligt utan liksom lite böj, typ så här Hollywood. Värmeskydd är jätteviktigt. Har vi det? Nej, för det är ju så att jag inte tänkte på det. Men det är ju inte så farligt om man bara ska locka, det är ju mer om man ska liksom platta långsamt. Så att, men tänk på det, värmeskydd är bra. Ja. Ska vi se då? Och då gör man så att man tar typ en sån passé. Och så böjer man och snurrar ett halvt varv och sen så drar man. Och då får man just den här rörelsen. Tror du att du kommer kunna lära dig sen, Charlotte? Ja, kanske, men jag tittar på videon efteråt. Men det är ju bara en plattång. Precis, jag tycker det är mycket enklare, så tycker jag att det blir mycket snyggare också. För locktång, då blir det väldigt, väldigt lockigt. Mm. Men det beror på hur man vill ha det såklart. Jag har ju jättekrulligt hår. Ja. Och jag rakar alltid ut mitt hår med plattång. Sen brukar jag oftast locka med plattång. Okej, så du kör först. Men kan man inte göra det direkt locka då? Nej, för då blir det oftast så, mitt hår blir så himla frissigt. För att mitt hår är så himla dåligt. Min hårresande resa började år 2008. Nej, 2007 började. Då började jag gymnasiet i Göteborg. En friskola. Älskar friskolor. Och tog studenten 2010. Så att jag jobbade lite som frisör i Göteborg innan jag märkte då att jag var allergisk. Men sen tycker jag alltid det är kul att hålla på och styla och klippa och sådär. Du kan ju ha lockigt hår. Ibland lockar du. Ja, jag har gjort det någon gång. På Gaygalan. Ja, faktiskt. Det kommer jag inte ihåg hur jag gjorde. Jag tror jag frågade. Jag tror du hade locktång. Ja, okej. Det hade jag säkert. Om du får drömma, vart vill du ta din hårhistoria inom 5 år? Nej, men alltså jag tror att det bara är så här fritidsintresse, aha, faktiskt. Ja. Jag vill inte typ jobba med hår liksom sådär. Inte? Nej. Om du skulle få chansen att liksom öppna en hårsalong i typ i New York. Ja. Hade du gjort det? Ja, alltså det hade jag gjort. Och då hade jag typ tagit allt, vet du, spray tan och naglar och så att jag inte har varit ensam, utan jag hade typ tänkt att man får hyra in sig typ. Tjusigt. Mm. Ska vi se, nu blir det snart klart det här. Mm. Tjusigt. Jag tror att det är så.